Hej, jag heter Victoria Tocca och jag spelar Francesca i musikalen Broarna i Madison County som har Skandinavien premiär på Maximteatern den 12 september och sen spelar på Slakthuset i Malmö med nypremiär den 12 oktober. Idag har vi varit här i Madison County i Iowa, USA vid den verkliga Roseman Bridge och tagit PR-bilder och en massa annat kul. Jag vet inte hur jag ska beskriva det här. Det känns helt overkligt att vara på plats. Jag började nästan gråta när jag såg bron. Om ni tycker lika mycket om den här historien som jag gör, så kom och titta på musikalen Broarna i Madison County. Välkomna!